Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt inifrån med ett Västerbo Zoe. Långt ut kommer sex Icicle Man mellan hästar där också. Två Temduang Boko. Längre ut sju Battleship Chains. Två Temduang Boko galopperar. Lämnar åter över kommandot ett Västerbo Zoe. Fortsätter utifrån gör sex Icicle Am. Där bakom följer då ett Västerbo Zoe som tredje. Där hittar vi tre Corinne Cleary Treb. Som fjärde på innerspår, åtta Yankee Bar har på sin utsida, nio Jula Net Price. Vi har där bakom paret tio Tui Southwind tillsammans med sju Bell Chip Chain samtidigt som 500-ingen avverkades. Vi specificerar nummer två, Temduang Boko, Magnus A. Ljuse. 16,9 är första fem avverkat på. Då har vi på utsidan Corinne Cleary Treb. Längre ner i ett andra spår sitter sju Battleship Chains. Har på insidan 10 Tui Southwind. Avslutar gör 5 Global Certificate. Har invändigt om sig 12 Ticket Brodda. Liten lucka till 11 Dazzled. När vi nu har dem strax med 1100 meter hem, strax 1000 meters passering. Fortfarande har vi där framme Icicle Am. Utvändigt finns Corinne Cleary Treb, 1000 meter, en 18,6. I rygg på ledaren hittar vi Västerbo Zoe, andra utvändigt Jula Net Price har i sitt rygg 7 Battle Chip Chains. Vi har invändigt Yankee Bar där rygg. 10 Tui Southwind, där har vi också 5 Global Certificate. Dazzle avslutar i andra, gör 12 Ticket Brodda. 800 meter hem, vi ska ut på den sista bortre långsidan. Ledare gör Icicle Am. På utsidan krånglar Corinne Cleary Treb, kommer på rätt köl igen. Lygg på ledaren Västerbo Zoe på väg fram 5 Global Certificate. Andra paret utvändigt finns Jula Net Price. Då pressar Corinne Cleary Treb på ledande. Icicle Am 500 meter hem. Ny ledare när vi går in i slutsvängen. Corinne Cleary Treb tar över kommandot. Där galopperar en bit ner i kön. 9 Jula Net Price. Fram som tredje ett Västerbo Zoe. Vi har Yankee Bar, Battleship Chains har vi där i. Vi har också i andra spår Global Certificate. När vi nu har 300 meter hem, Corinne Cleary Treb ut igen för angrepp. Nummer 6 Icicle Am. Ut i spåren kommer ett Västerbo Zoe längre ut. Global Certificate. Vi har fortfarande Corinne Cleary Treb en längd till godo till Icicle Am. De spurtar bra långt ut i banan. Instängt läge Yankee Bar. Segen dock klar. 3 Corinne Cleary Treb. Sex. Ja, det var en imponerande vinnare som Daniel Wäjersten körde åt Marcus Pilström. Vad sa du, Börje? Var det 15,5 sista varvet eller någonting sånt? Det är väl rätt hyggligt? Ja, jättebra där. Hon har ju bara ett lopp innanför västen för det här, så att det har ju varit galopp de två första loppen. Så att hon är under kraftig utveckling. Du, på sista bort till långsidan, var det någon dramatik där eller? Nej. Det var lugnt? Ja, nej, men det, jag hade väldigt mycket tömmarna så att... Visste inte hur mycket de andra hade kvar bakifrån heller, så jag körde till där ordentligt. Hur kändes det över upploppsrakan sen då? Jättebra där, hon vann med krafter kvar och ja, jag körde den första loppet där på Hagmyr eller vad var, och då var hon väldigt oinspirerad och sådär, så att de har gjort ett kanonjobb med hästen. Idag var det helt annat tryck innan. Du, det är en härlig helg vi har framför oss, så är du lite extra laddad inför en sån här helg på hemmaplan? Ja, men det är klart, det får jag väl lov att säga ändå. Man är ju mer laddad än sån här helgen. En 31 oktober eller november sådär, så att ja, det är kul att det är folk på plats igen och att vi får uppleva fina hästar och bra sport. Hur känns det att få vara en deltagare nu också i Sundsvall Open Trot? Ni kanske inte bara blir en deltagare, ni kanske rent av vinner Esprit Sisu. Han är riktigt bra hästen och nu möter vi Sverige-eliten så att det ligger lite lågt, men det känns kul att få representera Bergsåker i alla fall med en häst. Ha en trevlig helg. Tack så mycket. Daniel Wäjersten, och så har vi Börje med Marcus Pilström, hästens tränare. Ja, Marcus, jag ser ju att du har fått lite gråa hår och den här männen har väl burit några av dem efter de två första starterna. Ja, hon är bra men väldigt svår. Ja, första starterna, vad hade du förändrat till? Ja, det var bil senast då, i Umeå. Ja, vi har satt på skygglappar och det har gett bra effekt. Så att, sen var Daniel duktig. Ja, jag körde till på bort till långsidan, inte orolig för någon du som stod där borta då, för någon galopp i det skedde.
Nej, inte för galopp, men jag sa ta inte fram pisken för då tvärnit hon. Och han satt med lunda armen, han lyssnade pojken. Skön seger. Absolut. Grattis. Tack. Och naturligtvis till ägargänget som har väntat på det här.